det vi vet hittills. För igår presenterades 4 artister till Så mycket bättre. Peter Jöback, Maxida Märak, Kasper Janebrink och Siw Malmkvist. Och nu är det dags att avslöja ytterligare 2. Deltagare nummer 5 och 6 är hemliga i ungefär 2 sekunder till. Till vi byter kameravinkel och nu får ni se dem. Cherie och André, hjärtligt välkomna. Tack. Häftig upplevelse antar jag att ni hoppas att det blir. Ja, verkligen. Ja, men du sa ju ja direkt, va? Ja, jag tror jag var den första som sa ja. Och varför? Men alltså, jag har tänkt på det ett tag, att jag vill vara med. Jag är från vänner som har varit med, att det är en speciell upplevelse. Så ja, men jag ser fram emot det. Så det spelade ingen roll egentligen vilka de andra artisterna var för din skull? Eftersom alltså, du tackade först? Jo, såklart. Man vill ju gärna vara där med artister som kanske kommer från andra genrer och så här, som är lite äldre, yngre, bra blandning. Ja. Men ja, Blandningen so far är ju av den arten du säger, de som vi känner till nu. Mm. Det är en mix. Mm. Popsicle, Andreas. Vad hände med Popsicle? Hur länge var ni på topp? Ja, 92 till 99 tror jag. Men sen började vi spela ute för något år sedan igen. Sådär. Så att vi finns som live. Samma gäng också? Ja, precis. Vi finns som liveband, men vi gör inget nytt. Men vill någon höra gamla låtar så går det bra. Men så har du skrivit låtar till andra artister, en mängd. Carola, Lisa Nilsson, Bo Kaspers orkester och inte minst Peter Jöback, som dessutom är med i årets uppställ. Det är en twist. Ja. Är det till din fördel eller nackdel att du kan behöva tolka din egna låt? Alltså... Jag vet inte, det skulle inte vara lite oartigt av alla hans låtar välja. Skulle jag välja någon som jag har skrivit? Det är en hypotetisk fråga. Men, lite skruvat skulle det vara. Det skulle vara som att, ska jag visa nu hur det egentligen skulle ha gjort? Här ska skåpet stå, ser du. Ja, precis. Men hur har du tänkt kring din medverkan? Alltså, jag har bara tänkt att det är det bästa som finns, att träffa andra musiker och sådär. Och prata med, dricka lite vin med. Så, sen ska man ju göra musik också, det är det svårare. Men, det är ju ett bärande moment. Ja, de säger det. Men jag vet inte, jag har aldrig sjungit andras låtar någonsin. Jag vet inte om du har gjort det. Bara för bröllop. Ja, men typ så. Är det så? Inte mer än så? Alltså inte någon cover-afton? Nej, typ inte. Bara på bröllop. För det kan jag tänka mig lite, om man nu ska vara skraj för något, så är det just tolkningen av någon annans pärla, någon annans verk. Ja, verkligen. Man vill ju respektera artisten samtidigt som man får representera sig själv i det, tycker jag. Fast de flesta, även om de tycker det är dåligt, artisterna, så verkar de fejka att de tycker det är bra. Jo, det är så. Det tycker jag Siw Malmkvist var så rolig när hon berättade igår i Efter 5. Att det är det hon nästan nojar mest över. Att hon ska få en tolkning som hon inte tycker om. Hon måste träna på sitt pokerface, har hon sagt nu. Mm. Eller ska man det? Eller ska man säga? Jag vet inte, vet jag. Ja, hur kommer ni göra? Alltså, ja, vi kanske också måste träna på våra pokerfaces. Ja, men man kan ju alltid säga, som när man får någon konstig mat, det här var intressant. Ja, exakt. Då vet man att, okej, det var inte gott, men... Nej, det var annorlunda. Ja. Vi kan ju kika på hälften av startfältet, för att ni kommer ju vara 13 artister som åker ner, och nu har då 6 stycken presenterats. Vad säger ni om de namn som har dykt upp än så länge? Bra lineup, tycker jag. Alltså jag ser ju fram emot och främst att få prata med de andra artisterna. Det ska bli kul att få höra deras tolkningar av mina låtar. Just med Siw, tycker jag. Intressant och kul. Hon är ju rolig, alltså. Ja. Men även som tittare tycker jag att man kan skippa de där lekgrejerna och sådär. Man vill vara pang på musiken. När två yrkespersoner möts och gör någonting av varandras verk. Det är ju fantastiskt. Ja, det är
håller med. Men också de samtalen som blir. Alltså, de är ju djupa, personliga, känslosamma. Mm. Vet ni redan nu vad ni kommer vilja öppna upp om? Alltså, jag tänker att man ska bara låta det komma naturligt. Så länge de samtalen vi har känns genuina. Man vill ju höra om folk som kanske inte kommer från samma bakgrund som en själv, men ändå kunna relatera över känslor. För det är typ det universella språket. Så, jag vet inte. I ditt fall har det väl handlat en hel del om utanförskap. Uppväxten i Finland har du berättat som ganska hemsk och mer rasistiska påhopp ofta. Alltså, jag har ju pratat om den rasism jag fick utstå under min barndom. Men samtidigt så har jag ju också haft vissa av mina finaste minnen i Finland. Men den dubbelgrejen, att kunna ha blivit härdad utav någonting, men att det också gjort en mer öppensinnad och empatisk. Det ska bli kul att få prata om sig själv, var man kommer ifrån och höra andras historia. Du har ju både musicerat och gjort tv med Benjamin Ingrosso, han var ju med. Där. Har han sagt att du borde vara med? Det var jättekul. Ja, han sa det redan, för vi gjorde vår låt ihop precis innan det skulle börja sändas, hans säsong då. Och då sa han, fan, du borde vara med. Vi sa att vi kanske också skulle skriva musik ihop, att han skulle hjälpa mig och sådär. Det hade varit kul, för han är så talangfull och vi jobbar bra ihop. Har han hjälpt dig nu när du skriver låtarna inför sommaren? Inte än, men förhoppningsvis. Så ja. Det är ju en bra vän till mig, så det hade inte varit helt konstigt. Andreas, hur tänker du då? Alltså, hur mycket gör man om andras låtar? Man kan ju inte bara göra en vanlig cover, det är ju för tråkigt. Ja, nej, eftersom jag inte har gjort covers förut så upptäckte jag att det är ganska känsligt för mig i alla fall. Jag kan inte sjunga vad som helst, för då skäms jag liksom. Det måste. Så jag har skrivit om en så del. Så du måste göra hittills. Till din egen? Ja, precis. Alltså, en del låtar går ju bara att göra rakt av, men de jag hittills har valt, jag har valt svåra saker som måste vara liksom, det måste vara mina ord. Ja. Är du road av att välja svåra saker? Det var inte medvetet. Jag tror att jag först valde låtar som hade melodier som var som jag på något sätt, som jag kunde relatera till, och sen texterna kom lite i andra hand, men det är ju inget fel att göra det till sitt eget, som Lisa Nilsson gjorde till exempel, Anna Dias låt till sin egen, och det blev ju kanon. Ja, men jo, men precis. Samtidigt ska det ju helst finnas något kvar, så att absolut. Ja. Vad spännande. I sommar är det dags. Då drar ni till Gotland och i höst får vi tv-tittare ta del av äventyret. Yes. Visst är det väl så att efter fem avslöjar ytterligare artister eftermiddag? Det kanske det är. Och kanske vi gör vi det fler imorgon här också. Jag ser i alla fall att studiemannen Karo ger tummen upp, så är det. Okej. Okay.